till Joakim Lövgren som är på väg till vinnarcirkeln efter att Larry Wood har vunnit fjärde racet. Efter en tuff slutstrid så är Larry först i mål. Grattis. Tack för det. Det var snabbt tillbaka i vinnarcirkeln. Ja, det är kul att vara här. Förstår jag. Ja. Det var ett häftigt lopp. Ja, det var det. Det syntes ju i startlistan att det skulle bli rivigt och ja, jag trodde hela veckan att det här skulle vara min bästa segerchans idag. Och jag trodde faktiskt att vi skulle ha lite lättare att vinna loppet nu när vi fick så bra positioner. Men det visar ju också hur svårt det är att stå 20 meters tillägg. Och Urberg försökte ju smuggla undan ett par 300-400 meter i ledningen och det gjorde ju också att det bet inte riktigt så fort den sista sväng som annars då. Det blev lite av en brottaseger där. Ja, det var det. Det stod och vägde både invändigt och utvändigt. Och Björn Kjess kom ju så fort på slutet så att det var ju ett rejält hot. Säger de Larry? Ja, det går inte att inte tycka om honom. Han är cool, han är tuff, han är kaxig, stöddig, han är snygg, han är... ja, det är jättehäftigt att sitta bakom och som jag sa efter förra loppet, han är den kvickaste hästen jag har i stallet, så att det var ju en uppgift som såg skojig ut på förhand där. Tänker du för honom nu nästa tiden? Ja, nu går vi till silverdivisionen på Åby om 2 veckor. Gratulerar. Tack så. Andra raka segern för Joakim Lövgren. Nu vinner han med Larry Wood.